Hallo till vårt tema Frälsande tro. Vad är tron till frälsning? Vet du, det finns människor idag som tror att när de tillhör den rätta kyrkliga organisationen, då är de frälst. Men det handlar inte om en organisation, det handlar om en person. Tro på Jesus. Det finns folk som är lojal mot en tradition. Men det handlar inte om tradition, det handlar om en relation. En relation till Jesus. Det är målet. Vet du, det finns många villfarelser idag angående tro. Och allt som kyrkan och kristenheten erbjuder kan inte ersätta Jesus och din personliga relation till honom. Det är det avgörande. Det står så här i Apostelgärningarna 4, vers 12, och det handlar om Jesus. Hos ingen annan finns frälsningen, och under himlen finns inget annat namn som människor fått, genom vilket vi blir frälsta. Så tro på namnet Jesus. Men försikt, min vän. Redan här måste jag säga försikt. För idag finns en villfarelse som går över hela världen. Kanske du har varit med på en sådan förkynnelse där predikanter säger Jesus gör under och mirakler, dessa under sker också här, och sen tro på Jesus så ska du bli frälst. Alltså, de förkynnar en tro relaterad på namnet Jesus, men Jesus är relaterad till under och mirakler. Kära vän, det är inte den frälsande tro i Bibeln. Det står så här i Johannes 2, vers 23. Och detta tema är ett stort tema, speciellt hos Johannes. Här står det till exempel, medan han, Jesus, var i Jerusalem under påskhögtiden, kom många till tro på hans namn, när de såg det tecken han gjorde. Men själv anförtrodde han sig inte åt dem, eftersom han kände alla och inte behövde höra någon vittna om människan. Han visste själv, vad som fanns i människan. Ser du, här står det svart på vit, att de har upplevt reella under från Jesus. De trodde på hans namn, men Jesus gick på avstånd. Johannes berättar detta här problem. Det är inte den frälsande tro, när vi tror att Jesus kan göra under och mirakler. Det blir komplett fel. Jesus säger också i Matteus, står det, och det är väldigt, väldigt allvarliga ord här. Han pratar precis om detta en villfarelse, att människor tror på namnet Jesus, de tror på andevärlden, de tror på mirakler, på nåd och gåvor, men Jesus har ingenting att göra med dem. Det är en kristen illusion som finns i hela världen, och speciellt i Skandinavien idag. Se Matteus 7, vers 21. Inte alla som säger Herre, Herre till mig ska komma in i himmelriket, utan den som gör min himmelske fars vilja. Många ska säga till mig på den dagen, Herre, Herre, har vi inte profeterat med ditt namn och drivit ut onda andar med ditt namn och gjort många kraftgärningar med ditt namn? Men då ska jag säga dem sanningen. Jag har aldrig känt er, gå bort från mig, ni laglösa. Du, det är en kristendom som tror på namnet Jesus, som tror på mirakler, men som är laglösa. Och vad betyder det, laglös? Jo, det står i 1 Johannes brevet 3, vers 4. Den som ägnar sig åt synd bryter mot lagen, för synd är brott mot lagen. Så det är en kristenhet som är inte omvänd från synd. Det är därför Jesus håller sig på avstånd. Vet du, tron till frälsning, tro på namnet Jesus, det är ju riktigt. Det är bara genom Jesus vi kan bli frälsta. Men det är viktigt att vi inte bara tror att Jesus kan göra mirakler.
Nej, det är viktigt att vi förstår evangelium, att vi förstår varför det var nödvändigt för Jesus att komma till jorden och dö på korset för oss. Det är viktigt att vi tror på evangelium, att vi tror och förstår korsets gärning och att vi vänder om från synd. Jag vill förklara dig med enkla ord vad det här betyder. Vet du, Gud hade skapat oss i hans bilde. Och det är hans mål. Gud vill leva i en evig och perfekt harmoni med oss. Gud är helig. Det är därför vi ska leva ett heligt liv i harmoni, i orientering hos Gud. Men de första människor, de blev avfällig. De har vänt sig bort från Gud. Och som en dominoeffekt blev alla människor borta från Gud. Vi lever i synd. I Romarbrevet står det så här. Jag vill läsa från Romarbrevet kapitlet 3, vers 23. Alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Det är vår situation. Vi har blivit syndare. Och synden, och det är nästa punkt, förtjänar straff. Men när vi får det vi förtjänar för våra synder, så måste Gud utplåna oss alla. Gud är inte bara rättvis. Han är också kärlek. Men han förblir rättvis. Därför finns för Gud bara en enda väg till att frälsa oss. Jesus tog straffen på sig. Gud har varit i Kristus och försonade världen med sig själv, säger Paulus. Den sista profet Johannes, han pekte på Jesus och sa, se Guds lamm som bär världens synd. Jesus tog straffen på sig, han har betalat med sitt blod, så att vi inte får straffen vi förtjänar. Jesus blev åskledare för den blixt den vi förtjänar för våra synder. Det här måste vi förstå. Tro på Jesus. Han tog straffen på sig. Han är vårt stedförtredare. Han är Guds lamm. När du tror att Gud var i Kristus och när du tror att Jesus tog din straff, då förstår du grundlagen till frälsningen. För nu är du inbjuden till att vända om. Och det är det avgörande i frälsningen. Att vi agerar på grund av vårt tro. Att vi vänder om. Vet du, omvändelsen betyder på grekiska metanoio. Det betyder att tänka annorlunda, att tänka om, att tänka på nytt. Vi måste börja tänka om. Innan du är omvänd, tror du kanske inte att det finns ett Gud. Senare förstår du kanske Guds beviset. Du vet att Gud finns och Bibeln är Guds ord. Men den tro att Gud finns, eller att Jesus är Gud, det frälser inte. Vet du, problemet är när en tro inte leder till omvändelse, då kan en sån tro inte frälsa oss. I Jakob står det att även de demoner tror. Så, vad står det i Jakobs brev kapitlet 2, vers 19. Du tror att Gud är en, det gör du rätt i, även det under andra tror det och bevar. Ser du,
Sen fortsätter han, men vill du inte inse, tanklösa människa, att tron utan gärningar är död? Alltså, vi måste förstå det här. Blev inte vår far Abraham erkänt som rättfärdig genom gärningar när han bar fram sin son Isak på altaret? Du ser att hans tro samverkade med hans gärningar. Och genom gärningarna blev tron fullbordad. Ser du? Tron utan en handling som relaterat till tron, det är ingen tro. Och när du verkligen tror till frälsning, så upptäcker du att Gud är helig, att Jesus är helig, hur attraktiv Jesus är, och du vill leva upp till din kallelse, du vill bli lik Jesus, du vill sluta med synd, du vill börja ett nytt liv i harmoni med Gud. Den frälsande tro innebär att vi vänder om från synd. Vet du, Paulus fick en uppdrag att leda människor till omvändelse. Han säger, Gud har länge haft överseende med okunnighetens tider, men nu befaller han alla människor överallt att omvända sig. Ser du, evangelium, det är en befallning. Vi ska vända om från synd. Vet du, idag är det ofta så att predikanter säger vi ska acceptera Gud. Eller de säger Gud inbjuder oss att komma till honom som vi är. Ja, kära vän, Gud inbjuder oss. Vi kan säga det här där vi tar Guds kärlek som grundlag. Guds önskan att leva i harmoni med oss. Gud inbjuder oss. Men när vi intar syndens position så kan Gud inte inbjuda eller ge oss en råd att vi slutar med synd. Nej, han befaller att vi vänder om. Guds evangelium är en befallning. För det synd är farlig. Synd förstör. Vet du, när en polisman ser att en kriminell person ranar en bank, så befaller polisen att ge upp. Det är situationen. Vi måste igen förstå Guds evangelium. Gud befaller att vi människor vänder om. Det är nödvändigt. Utan omvändelse kan ingen bli frälst. Vad hjälper det, kära vänner, när vi har en kristenhet på hela jorden som tror på Jesus men fortsätter i synd? Det är inte nödvändigt. Det vänder inte nöden. Det är synden som leder oss i nöd. Det som vänder vårt nöd, det är omvändelsen. Omvändelsen är nödvändig. Men omvändelsen bygger på tro. Och tro förutsätter att vi har förstått Guds evangelium på korset rätt. Ser du hur allt det här hänger ihop? För när vi verkligen förstår Guds kärlek på korset, när vi verkligen förstår Jesus frälsningsverk där på korset, så vänder vi om inte på grund av rädsla. Se, 1 Johannes 4, vers 18. Det finns ingen rädsla i kärleken, utan den fullkomliga kärleken driver ut rädslan. För rädsla har samman med straff. Den som är rädd är inte fullkomnad i kärleken. Se, Gud kom aldrig till att tvinga människor till omvändelse med makt, med våld. Det går inte. Det finns många människor som kanske avstår från vissa synder för att de fruktar Guds straff och helvete. Men
då är inte kärleken blivit fullkomnad. Omvändelse får utsätta att jag fattar hur god Gud är. Hur kärleksfull han är, att han dog i Jesus Kristus på korset för mig. Detta kärlek griper mig så att jag vill sluta med synd. Så att jag förstår Guds kallelse som en privilegium. Gud kallar mig till omvändelse. Men han straffar mig inte, han erbjuder mig nåd. Men vad betyder nåd i detta konstellation? Ja, det betyder ju inte att jag kan fortsätta som jag vill. Vet du, många predikanter säger, du har lov att komma som du är. Ja, men när jag kom, när jag verkligen tror, när jag förstår Gud och hans ord, så vill jag inte förbli som jag är. Och nåden har ett mål. Det står här i Titus kapitel 2. Guds nåd har uppenbarats till frälsning för alla människor. Den fostrar oss att säga nej till ogudaktighet och världsliga begär. Och istället leva anständigt, rättfärdigt och gudfruktigt i den tid som nu är. Medan vi väntar på det saliga hoppet att vår store Gud och frälsare Jesus Kristus ska träda fram i härlighet. Han har offrat sig för oss för att friköpa oss från all laglöshet och rena åt sig ett eget folk som är uppfyllt av iver att göra goda gärningar. Så ska du tala, förmana och tillrättavisa med allt eftertryck. Låt ingen se ner på dig. Men vet du vad? När jag citerar det här, när jag förkunnar Guds ord i sanning, när jag förkunnar Guds evangelium, så är det många kristna som ser ned på mig. De säger, ja, du förkunnar lagen, du är lagisk. Vi lever i kärlekens tid. Lagen gäller inte längre. Ja, men du, här Paulus säger ju, han har offrat sig för oss för att friköpa oss från all laglöshet. Vad sa Jesus i Matteus 7? Inte alla som säger, Herre, Herre, kom in i himmelriket. Ni pratar väl om nådagåvor, om allt möjligt, om under och mirakler. Men, jag känner inte er, ni laglösa. Det är en kristendom som inte är omvänd, som fortfarande lever i synd. Och de har inte förstått det som är det viktigaste. För vad är Gud utan hans lag? Vad är Jesus utan lagen? Vad är så attraktivt i Jesus när inte det att han har uppfyllt Guds lag med kärlek, med goda gärningar, med goda ord? Jesus är Guds lag personifierat. Jesus är Guds lag i liv, i funktion, i handlingar. Det är så vi ska leva. När vi inte vill det här, då kan vi inte bli frälst. Se, det står ja klart och tydligt i uppenbarelsesboken. Vem är med i himlen? Uppenbarelsesboken 14, vers 12. Här visar sig det heligas uthållighet. Det håller fast vid Guds bud och tron på Jesus. Och sista vers i uppenbarelsesboken 12. Ende tidens attacker från Satan. I sitt raseri mot kvinnan gick dragen bort för att strida mot hennes övriga barn. Dem som lyder Guds bud och håller fast vid Jesu vittnesbörd. Ser du att det hör ihop. Den som vänder om, han vänder om från djävulen till Gud, ifrån synd till helighet. Men vad är synd? Laglöshet. Så vi vänder om till att hålla Guds lag. Det är så viktigt. Men vi gör inte det på grund av rädsla. Nej, vi gör det på grund av kärlek. Vet du, vad är skillnaden mellan en lagisk person och en frälst kristen? Jag ska förklara dig det här ganska enkelt. En lagisk person prövar att hålla Guds lag med målet att förtjäna
sig frälsningen. Det är logiskt. Hon är inte frälst. Hon vill förtjäna sig frälsningen med gärningar. Det är logiskt. Men en frälst person är annorlunda. En frälst person förstår, jag är en syndare, jag är förlorad. Men Jesus dog för mig. Jesus har betalat med sitt blod för mig. Jag är köpt fri. Jag får inte straffen jag förtjänar, för Jesus tog straffen på sig. Jag är fri. Och han upptäcker Guds kärlek där på korset. Och vänder om, för hon vill bli som Jesus. Hon vill leva i samma harmoni som Jesus gjorde med Gud. Och hon börjar att älska Guds ord. Hon börjar att hålla Guds ord, också Guds lag. För hon älskar att göra det goda, förstår du? Hon vill inte förtjäna sig frälsningen. Nej, hon är frälst genom tron. Men tron har en resultat. Tron har en biverkning. Tron skapar nytt liv. Tron leder till att jag blir född på ny genom Guds ande. Tron leder till att jag är döpt med Guds ande, att jag är rengjort. Och nu är Guds ande i mig. Jag är en ny människa. Jag älskar att göra det goda. Jag är uppfylld med Guds kärlek. Och nu gör jag Guds vilja med glädje. Det är det Johannes också säger i hans första brev. Kapitlet 5, vers 3. Detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud. Och hans bud är inte tunga. Det som var omöjligt för mig som en syndare, att hålla Guds bud, det blir möjligt nu när Guds ande bor i mig. För Guds löfte gick i fullbordan. Det som Gud hade sagt i Hesekiel 36, vers 27. Jag ska låta min ande komma in i er och göra så att ni vandrar efter mina stadgar och håller mina lagar och följer dem. Nu är det lätt, för nu älskar jag Gud. Jag är frälst genom Jesus på korset. Jag är omvänd. Jag ser alla dessa saker annorlunda. Innan dess var Guds bud bara regler som stjäler min glädje, som begränsar mitt liv. Nu förstår jag att Guds lag leder mig in i friheten. Det är därför Guds lag heter också frihetens lag, andens lag. Paulus säger, Guds lag är hellig, Guds lag är riktig, Guds lag är viktig, Guds lag är andligt. Vi behöver det. Vet du, bara en kriminell person anser våra trafikregler som en negativ begränsning. Jag har inte lov att köra 200, jag har inte lov till att köra över rött ljus. Du, när jag verkligen vänder om, förstår jag att dessa trafikregler, det är ju det bästa för oss alla. När alla följer dem, då kan jag köra fri till Italien, till Spanien, överallt. Men när andra inte håller sig till dessa trafikregler, då blir det ju självmord att köra. Ser du hur viktigt det är att vi håller Guds lag och förstår det här på riktigt? Jag är inte lagisk när jag håller Guds lag. Överhuvudtaget inte. Jag är frälst. Jag älskar Gud. Och jag älskar hans moral. Jag älskar hans godhet. Jag älskar hans rättfärdighet. Guds lag är det bästa för vårt liv. Det är skillnad mellan en frälst person och en person som inbillar sig kanske frälsningen. Det är många som tror att Jesus är Gud. Det är många som tror. Men också de demoner tror. Problemet är att de inte vänder om. En tro som inte leder till omvändelse från djävulen till Gud. Från synd till heliggörelsen. Från laglöshet till att uppfylla Guds lag med kärlek. En sån tro, det är en illusion. Jag hoppas att du verkligen vänder om frivilligt och av övertygelse, för att du förstår Guds kärlek i Jesus Kristus på korset. Det är det vi ska tro. Och jag vill avsluta med en tanke, vet du. Tron, det leder till att vi blir tacksam.
och att Guds kärlek blomstrar i vårt liv. Det står överallt i Bibeln att vi ska tacka Gud, att vi lever med tacksamhet. Men vet du, innan jag var frälst, det gick inte. Jag lyssnade på några predikningar. Och alla de pastorer sa, vi ska vara tacksam, vi ska vara tacksam. Paulus säger, vi ska vara tacksam i alla situationer. Men ja, jag hade ingen tacksamhet i mig. Ja, men jag förstod efter en stund att tacksamhet, det kan jag inte producera. Det är något jag får när jag tar emot en gåva. När jag får en gåva blir tacksamhet skapad i mig. Men vad är tacksamhet? Jo, det är en positiv förpliktande. Tänk att jag får en gåva från en viss person. Jag känner mig positivt förpliktad att ge något tillbaka eller till att hjälpa hon i en viss situation. Det känns som en privileg, för jag är tacksam. Och jag har också förstått att tacksamheten är relaterad till gåvans värde. När jag får en liten gåva känner jag en liten positiv förpliktande. När jag får en stor värdefull gåva känner jag en stor positiv förpliktande. Bara tänk att du får 50 miljoner kronor som en gåva. Ja, då känner du dig positivt förpliktad. Och tänk att han som ger dig detta gåva är i en dum situation i Afrika och behöver din hjälp och ringer dig och säger, du, min bil gick sönder. Ja, då är det helt normalt att du säger, du, jag kom till Afrika, jag köper en ny bil till dig. Du är så tacksam. Det är ju ingen stor sak. Du har fått så mycket. Men tänk att Jesus dog på korset för dig. Tänk att han har betalat för dig för att friköpa dig från en evig förtapelse och straff. Genom Jesus har du fått evig liv, förlåtelse, du är född på ny. Alla välsignelser får du som en gåva. Du, när du verkligen tror det här, när du upptäcker hur värdefull Jesus är och hans gåva. Ja, hur stor blir då din tacksamhet? Hur stor blir då din positiv förpliktande? Förstår du? Det är det som är grunden i vårt liv. Vi känner en positiv förpliktande som är relaterad till Jesus, som är relaterad till Gud. Det känns som ett privilegium till att leva i harmoni med honom. Det känns som ett privilegium att göra hans vilja. Att göra det han kallar oss till att göra. Se i andra Korintherbrevet, säger Paulus i kapitlet 5, vers 14. Kristi kärlek driver oss. Här står faktiskt tvång. Kristi kärlek tvingar oss. Men de som översätter Bibeln, ja, de har lite svårighet, för de förstår ja, vad ska vi göra med det här, för tvång och kärlek, det passar ju inte ihop. Gud tvingar oss ju inte. Jag använder alltid detta exempel. En muskelbonde, han kan ju inte använda sin muskelkraft till att tvinga en kvinna till att gifta sig med honom. Det går ju inte. Så är det också med Gud. Men vet du, när vi upptäcker Kristi kärlek på korset, det är Kristi kärlek som tvingar oss, inte Guds allmakt, förstår du? Gud använder inte sin makt till att tvinga oss. Men när vi upptäcker Guds kärlek på korset och tar emot Jesus och Guds gåva med tro, ja du, hur stor blir vårt tacksamhet, vårt positivt förpliktande? Nu är det ingen tvång, nu är det ingen negativ sak att hålla Guds lag, det är en glädje, det är ett privilegium. För jag är fri, jag är omvänd, Gud har öppnat mina ögon. Jag upptäcker hur god Gud är och jag vill göra det goda, jag vill göra det som är rätt. En som älskar Gud, han håller Guds lag, det är det minsta han gör. Och han gläder sig till att göra mycket mer. För Gud kom till att leda honom i färdiglagda gärningar, i förberedda gärningar. Det är så fantastiskt att uppleva Guds kallelse till att göra något, agera i tro, uppleva Guds mirakler, Guds bönesvar. Jag har upplevt det så ofta, men det börjar med en reell omvändelse.
Frågan är, har du upptäckt Kristi kärlek på korset till dig? Har du upptäckt syndens negativa potential i allt det onda? Har du upptäckt hur viktig Guds lag är? Är du verkligen omvänd? Tro på Jesus, så ska du bli frälst. Jag önskar dig Guds välsignelse.